Jonas, var det lite grann äntligen du kände när du fick kliva ut på isen i matchsammanhang igen i tisdags? Ja, så är det. Det är ungefär som att de här ungarna i Kolmården och ser den glöden i deras ögon. Den glöden hade nog jag också i tisdags här. Och det har varit en lång sommar med mycket frågetecken kring när man skulle komma tillbaks. Så att det var genuin glädje att få spela igen. Har du någon gång under den här sommaren liksom känt någon form utav oro? Jag har väl egentligen känt att kroppen inte har mått bra tidigare och känt att jag måste göra någonting. Sen vet man ju inte vad resultatet av det blir. Och det är inte så att det är klart än heller, utan det är en lång resa kvar att bygga upp muskler och bygga upp kondition kring höfterna och förstärka kroppen igen. Så att resan är inte över, men jag är en bra bit på vägen. Jag känner ingen oro, men jag börjar känna mig lite äldre. Förklara för oss, hur kände du när du vaknade i onsdags morse, dagen efter att ha spelat första matchen på ett halvår? Förvånansvärt fräsch. Jag tyckte att jag hade känt mig fräsch under matchen också faktiskt. Att det var egentligen bara kul att vakna och känna att det här känns ju bättre. Och jag hade en god natt sömn. Och tidigare kunde jag vakna på nätterna med smärta efter match, och det gjorde jag inte nu. Så att det känns som en liten ny dörr som har öppnat sig. Den här senaste månaden, du har ju jobbat väldigt hårt för att ta dig dit du är idag. Hur skulle du säga att processen har varit från att gå från rehab till att spela match inom loppet av 6-7 veckor? Processen har varit lång. Stundtals har man ju ändå känt att fan, är det värt det? När man låste in sig med Lasse Törnholm hela juli när alla andra var hemma och sola och bada och träna på egen hand. Och då känner man väl liksom, är det verkligen det här jag vill hålla på med? Sen så går man hem och inser att ja, det är verkligen det här jag vill hålla på med. Och då tar man sig igenom processen på bästa möjliga sätt. Jag kan ju känna spontant själv att jag har ju lite försäsong kvar. Även om serien börjar nu och drar igång. Och även om jag spelar så jag måste ju få lite mer tid på mig att hitta gängerna igen. För det är lite ovant där. Svår fråga att svara på kanske. Men som du säger, du har en del försäsong kvar att beta av. När tror du att det kan kännas normalt igen? Nej, men det känns ju redan bättre på många sätt. Sen är det ju, jag har gått igenom det förut och jag vet att det är tajmingen liksom. Och kanske framförallt offensivt att hitta den tajmingen igen. Det är den som tar lite längre tid. Kämpa och kriga och ligga på rätt sida, och det klarar de flesta av oss av hela tiden. Det är mer att hitta rätt kanske i powerplay och hitta rätt i vissa offensiva spelformer som kommer ta någon match. Och vi har ju inte riktigt fått spela ihop oss heller. Det har varit danska landslagsuttagningar till OS och det har varit skador och sjukdomar och sådär. Så att vi har ju börjat en process och kommit en bra bit på vägen. Man känner en glädje och framfusighet i laget. Och den känner jag också. Och jag och laget ska fortsätta att utvecklas. Det är målsättningen den här säsongen. Seriestart i helgen. Fulla hus på läktarna om drygt 3 veckor. Det är en fantastisk tid det här. Ja, alltså det är ju... Man har ju nästan glömt bort hur det känns när det börjar närma sig normalt igen. Och få... Om jag inte har helt fel så är det väl Rögle den 30:e. Och jag som har spelat ett tag kan nästan känna att jag undrar om man blir lite nervös. Och då tänker man på sådana killar som kom upp förra året som i princip aldrig har sett publik. Hur kommer de reagera? Och hur kommer publiken reagera? Det är ju, det känns verkligen som att det är kalvar på grönbete som är på gång här nu.